Ja, hej, välkomna ska du vara till ännu en custom map fredag. Idag så ska vi köra Ultimate Map of Leaping utav Fiskarna 92. 98 till och med. Ska vi se. Welcome to the Ultimate Map of Leaping. Rules play on easy, normal or hard. Jag tror jag har easy på. Jag har fredligt på. Det tar lätt då. Don't break or place any blocks except if you give up. Don't use any hacks. There will be checkpoints. Use slash kill if you want to go back to the latest checkpoints. Så att jag får skriva slash kill om, alltså döda mig med det här kommandot om jag vill gå tillbaka till en tidigare checkpoint. Får inte placera block och jag måste spela på easy, normal eller hard. Ja, det var det. Ska vi se här, köttbiffar har vi där. Vi har en säng, det är natt. Och så. Du kan bara sova på natten. Spelreglerna har uppdaterats. If you recording this for YouTube or Twitch or anything else, please put a link to my YouTube channel in the description or somewhere else. YouTube Fiskarna 98. Yes. I will do that. Use the resource pack Valpcraft. Vilket smicker. Det gör jag. Jag gör det. The map will look weird if you use any other res pack. Okay. Game rules. Game rules. Keep inventory true. Mob griefing false. Okay, bra. Det är väl bra. Så, if you fall, use kill to respawn at a checkpoint. Okej, okay. Nu ska vi se. Parkour. This should be a picture of Zelda. Nej. det är ju Link. Från Zelda 2. Alltså, protagonisten i alla Zelda-spelen heter ju Link, inte Zelda. Men, ja, så kan det vara. Här var ganska enkel parkour än så länge. Checkpoint 1, the first one. Yes, tack, tack. Vi hoppar ner här. If you fall, use kill. If you fall, use kill. Ja, jag har gått hem. För er som inte förstår engelska, så om du faller så får du killa dig själv. Under armarna. Så där, checkpoint. Podsol. Jaså. Podsol. Det ska jag lägga på minnen, känner jag. Och här har vi Podsol. Var det han? För Fiskarna 98. Så det låter bekant. Använda namnet. Tror att han har gjort. Levererar ganska bra custom maps tidigare. Eller i alla fall en. Om inte flera. Känns lite så här inte nudda golv, men här känns det nästan som att det är inte nudda trä eller. Eller alltså livs löv. Så att jag klättrar tillbaka dit, hoppar upp dit och sen tar vi hoppar upp dit. Här blir det ju svårt om inte nudda löv, men I will try anyway. Och här känns det som att det tar slut, men att det finns andra typer av block man kan studsa och hoppa på. Ja, jag vet inte. Ja, vi hoppar hit, sen kollar vi. För där nere är det vatten, så dit kan vi hoppa. Där är en kista, så att det känns som att vi bör bege oss hit. Ja, vi gör det. Oh, där håller jag på att hoppa för långt. This is you. Ja, det är det. Yes, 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 yes. Dun, dun. Ja, transfert. Dada. Ja, enter if you are Valp Scott or someone else. Jag är Valp Scott. Button. Checkpoint. 3. Lederhosen. Ja. Lederhosen! Lära pits. Ja, vi fortsätter här. Se vad vi har. Vi har någon slags parkouraktig liknande saker. Det blir ju svårt här.
Där trodde jag att jag skulle fejla alltså. Det trodde ni också. Men håller man tungan rätt i mun. Alltså den här parkouren är inte rolig. Det brinner i väggen. Där. Och där har vi någonting. Spak. Det är långa att hålla tungan rätt i mun här alltså. Sådär, nu. Men det där är ju inte möjligt. Där måste man ju typ springa snett dit för att kunna ha någonting att springa på liksom. Ja, ett försök till här annars. Annars då jävlarst. Ni märker att jag siktar lite snett ut mot väggen, den här väggen. Så för att man tappar farten om man springer mot väggen. Så siktar jag bara här, då kommer jag tappa farten i luften. Så då måste man göra så här. Lite ett parkour-trick. Här är det ju problemet att man inte har så mycket avsats om man siktar direkt här. Och det var det problemet jag led utav här borta. Där hoppar vi runt hörnet. Här är också så här. Hoppa utåt sen in. Eller också. Här. Då kör vi den där. Och nu är den här som är omöglig. Nej men. Titta vad jag kan. Ta den där. Nej, bra. The lever is down there. Ja, precis. Den har vi. Så. Och för alla som inte gillar fusk. Då är ni på fel kanal. Kolla. Checkpoint, yes. Sådär. Jag tänkte bara berätta för alla som tänker berätta för mig att jag fuskar. Att jag fuskar. Han berättade för er. Pult och start. Jaha, nu är det slagsmål. Oj, det visste jag inte. Hade inte riktigt kläm på det. Var det här allt, eller? Ja, ah, just det. Jag fick ju en sån där. Kan sätta på oss den där. Där kan vi inte sätta på oss. Checkpoint 5. Skeletons. Ska man dra den där då? Men vad är det här då? Kan jag infiltrera istället? Kan ni göra så här att ni inte skjuter på mig? Men om de där skjuter på varandra, det är ju bra. Där är en dörr. Finns det något sätt att komma in där? Lava. Ja, vi tar och hoppar här. Hej! Ja, här vi ser. Aj. Sådär. Svårare än så var det inte. Jaha. Ah, hoppstyrka. Så. Vi ser. Jäsikens, vilken hoppstyrka jag fick där.
Ja, vi hade ju kött och biffar. Så där gissar att vi ska fortsätta hit. Checkpoint 6. Mario! Ja, där har vi Mario. Men där har vi ett järnsvärd. Vi ska hoppa hit. Ja, det är lite Mario-tema här när man har sån här block. Marius pants, Marius tunik. Ja. Ska vi... Nej, det gick inte att byta ut hur som helst. Ska vi se där då? Där, nu ser ut som Mario. It's a me! Mario. Annars då? Vad är det här för dem? Det här är ju där jag börjar. Jaha. Ja just det, där var ett rör. Och om man dör så ska man skriva... Nej, nej, så där. Slash kill. Inte om man dör, men om man misslyckas så... var det där checkpoint-systemet. Ja, då tar vi och hoppar över hit. Put a lever on the block. Då får vi ta och skaffa en lever. Jaha, det här. Ja, de går ju på dem där. Aha. Nu vågar man inte gå på sån här längre. Lever. Sådär. Hoppar vi över där. Går där. Var det fritt. Där kan vi hoppa över. Här skulle vi ha en spök. Don't forget to use slash kill if you fall. Men det här känns inte som att jag behöver checkpoint här fan. Okej. Okay. Sådär. Skulle fixa en sak. TVn som ville stänga av sig om 4 minuter. Och gissar att den här mappen kan vara längre än 4 minuter till. Nej. Då tar vi slash kill. Så återuppstå. Börja här. Börja till rätt håll. Så. Det här är lite bugg i Minecraft. Men här ser man ju vad resten av mappen kommer bestå av. Dessvärre. Hoppa direkt hit. Jaha. Så där. Vad är den där? Oh nej. Checkpoint spawner. Nej, där klarar vi galant. Boss battle. Åh jävlar. Det är ingen boss. Da-da-da-da. If you're playing in multiplayer, you can break the glass. Jag spelar inte multiplayer, men jag har helt plötsligt fått en sån här. Det här var inte längsta färden. Järnhanesk, pilbåge och pilar om guldhjälm. Då byter vi ut mot nya kläder. Och checkpoint floating house. Det flytande huset. It was a long time ago was here. Nej, it was a long time someone was here. Ruttet kött behöver vi inte. Ruttet kött i masugnen. Vad var det? Hoppstyrka, jaha. I 10 sekunder.
Vi hoppar upp här då. Så. Nej. Återuppstå. Och vi fick börja här. Nu ska vi se här. Let's go for Rainbow Land. Nej! Jag trodde jag hade lite hoppstyrka kvar. Men då gör vi så här då. Här laddar vi ut genom fönstret eller balkongen. Genom dörren sådär. Och 3 sekunder. Bra, då hoppar vi. Det här är ju läskigt för att man ser inte riktigt. Man ser men ändå inte liksom. Skulle bara fatta så att det spanar ett skelett där uppe på en utav dem här. Ja, nu håller vi tungan rätt i mun igen. Oh, sådär. Och nu är sista här. Tror jag. Water in trees. Vatten i träd. Då ska man träffa det alltså. Lycka till, tänker jag. Jo då. Jag är en pricksäker individ. Ja, jag är förstås en av de bättre. På att träffa vatten. Ja, vi tar en checkpoint här. Checkpoint 10 in the forest. Ja, vi tar och klättrar upp här innan skeletten kommer här. Hello, it is me, Luigi. Hi, it's me, Princess Daisy. I am Daisy. Hello, it's me, Princess Peach. Där. Ja, vart vi har med de två. Och här är det kläder, en spak. Så. Nej, jag ska ta på mig hennes utrustning. Känner jag. Där har vi det. Här har vi en bonus också. I att underskatta. Bonustätheten i det här spelet. Place Luigi's key here. Och diamantstövlar och järn. Det här var järn. Ja, eldkraft 2. Yes. Då tar vi och byter ut det mot diamant. Aj. Där, ja. Ja, det var ingen dålig bonus att få lite eldkraft i svärdet. Rainbow Land. Jäsikens. Men här borde ju gå utan att behöva skriva slash kill. Nej, skelettjävel. Det är fan i mig. Go up to the top of the hill. Ja. A trapdoor. Ja, men det finns ju mer. Ja. Så jag kan ju klättra ner här. Och komma dit. Use Peach's key here. Ja, jag använde fan Luigi's nyckel här förra gången. Oj. Fel knapp. Så. Eller here. Ah, det är där jag ska använda. Ja, vad dum. Så. Det kan vara en sån här redstone-signal som går någonstans. Och potions.
Stänk mörke seende brygd. Återhämtens brygd, återhämtens brygd. Dessa brygder alltså. Ja, vi gör sådär. Oj. Så. Mörker seende brygd. Oj. Gud vad ljus det blev. Var det där då? Ah, det är någon som kräks regnbågen. Fan vad nice. Use Daisy's key here. Ja, det var bara Daisy's kvar. Så där. Continue. Checkpoint 11. Nothing to tell right now. Pil och en oändlig pilbåg. Tidigare har jag inte använt ens. Ska jag hoppa ner här? Ja, det kan vi. Där kan vi klicka. Och där kan vi klicka. Och jaha, ja. Då känns det lite som att vi ska hota där. Där. Tjej, vi kan ju skjuta där också medan vi är ändå på gång. Sen ska vi parkora här alltså. Fan vad jag är sämst på det här. Så där. Nej. Nu får jag ju ta och skärpa mig. Så där. Och där. Och inte lågt i tak. Men här snäva öppning. Ja, sådana gillar vi förstås. To Rainbow Land. Yes. Och där landar vi i sån där. Checkpoint 10. Eller 12. Vänta ett tag. Vi tar av ljusen. Så, tack. Så. Vad stod du med? Are you not at Rainbow Land yet? Jag trodde det, men... Åh, ska vi klättra på den här regnbågsspyan. Fan vad nice. Atsingen, atsingen. Här är en spak. Ah, en checkpoint. Har det varit där tidigare? Och varför var det en sån nu? Så där. Så där. Så där. Whoopsie. Där borta har vi en. Jävlar vad jag är duktig. Åh. Men alltså. Jag har ju klättrat runt ett varv runt den här. Det har ju inte hjälpt ett skit. Vart ska jag upp någonstans? Kan jag hoppa till den där? Det kunde jag inte. Den här kan simma upp. Gud, alltså vilka kallsvettningar jag har i handen just nu. Hoppa runt ett helt varv runt den där. Alltså där känns ju... Nej, jag var där och sen kom jag där. Ja, okej, okay, för då var det ju korrekt. Nej, fan vilken sopa. Vilken sopa jag är, känner jag. Och här ska vi inte hoppa ifrån, vi ska hoppa härifrån. Hoppa, sikta direkt dit. Åh, jävlar vad hungrig jag är. Lite hälsad framförallt. Jaha, det är inte en sån mån. Nej, det är en platå kanske. Var det den jag... Nej, skitsam. Nu ska vi blicka framåt.
tar jag och inte killa mig, men game mode 1 är det va? Så där. Sen kör vi härifrån. Där fanns det så där. Så. För hit upp kommer jag ju förut, så att så långt har jag klarat. Legit. Och sen skete sig i min skall. Så därmed var sämst jag är. Så där nu. Kommer nå den där spaken där. Ja, det gjorde jag. Så. Vad gjorde jag nu då? Så. Nu har jag en checkpoint där. Då kan vi ta och game moda 0 igen. Så där, och har vi någonting. Ja, vi är. Ska fortsätta vår vandring upp på den här spyan. Åh. Där. Fan vad svettig jag är nu. Jävla svettig jag är. Helt otroligt. Nej. Backa tillbaka där nu. Nu ska vi se om vi kan ta den här på en gång. Det kunde vi. Bra, tack. Tack för den tillräckligt. Oh. Fan, vilka svallningar jag har nu. Alltså. Men det här är ju omöjligt. Nej. Nu kör vi game mode här, för nu pallar jag inte av oss. Var så här varm och svettas längre. Och ni vill se fortsättning på mappen också. Bra. Alla som vill se fortsättning på mappen, trycker på tummen upp. Gillar. Ska vi se här. Och där kom vi i mål här. The Rainbow Land doesn't exist. Nej, men vi har en checkpoint i alla fall. You understand that the Rainbow Land never exist. It was just a weird monster that threw out a rainbow. Throw a pearl. Oj. Jag tar några extra. Nej, vi tar några. Kan komma till användning. Men jag vill ju inte ha er där. Sådär. Så. Nu då? Ska jag hålla på och kasta? Åh. Jag har tangentbordet låst. Tur att jag håller i snickknapp. Men om jag trycker där. Då ramlar jag ner. Då är jag mindre lyckat. Game mode 1. Så vi här upp igen. Så där och sin game mode. Jag är tillbaka här. Då tar vi och hoppar legit istället. Da. Och ramlar vi ner nu, då slår vi ihjäl oss. Och jag kanske ska äta lite mat här, så att jag har en chans att överleva vid eventuellt framtida fall. Nej. Ja. Da, så, den här tar vi in. Oj.
Jump down to the water. Ja, nu hoppar vi ner i vattnet då. Och där var en skylt. Skylten pekar vart. Vi ska dit. Den där. Ja. Jag gissar att den här vägen är till för att följas. Man har bemödat sig gjort en väg. Place a beacon on the top of the golden hill. Jag har då inte fått någon beacon. Bacon. Vad är det här då? Yeah. Det är så att vi får någon hoppförmåga vi ska tillverka. Checkpoint. Här är det där konstiga blocket. Ja du, nu hör jag att pilbågskill är lika bra till. Beacon inside. Oh, här var jag fel utrustad. Jaha. Nu skulle jag ha haft den här Bane of Anthropods. Död åt filisten. Så där. Där fick jag en spack. Den där återhämtningsbrygden har jag aldrig använt. Jag är så sämst på brygder alltså. Jag använder dem aldrig och kan inte crafta dem själv. En fyr. Men vad skulle jag med diamanten till? Jag tror jag skulle tillverka den. Eller ja, i och för sig måste jag ladda den med någonting. Har jag för mig, har jag för mig, har jag för mig. Whoopsie! Så, och sen tar vi och lägger en diamant där. Och klar. Eller ska vi se. Hur funkar det här då? Ska man trycka där? Nej. Klar. Avbryt. Och sen tar vi där. Där med aktivera fyrar. Ja, ah, där har vi. Nu får vi välja. Vi vill väl återhämtning. Vad vill vi ha? Hoppstyrka, det är där vi vill ha. Så vi kan hoppa över den här. Ska man inte kunna få... Vänta. Återhämtning. Ja, men hoppstyrka. Jaha, nu var det klar. Har vi hoppstyrka nu? Hoppar vi högre än normalt? Ja, det gör vi. Så, nu är vi någonstans i ett mörkt rum och mår lite illa. I 10 sekunder. If you fall, use kill. Checkpoint, nausea. Kill. Så där. Kill. Kill, kill. Nej. Kill. Oh. Ja. Checkpoint, check, come on, check, come on, check. Jävlar. Här då, vart ska jag nu? Där verkar vara någonting. Skulle jag dit från början nu? Ja, vi klättrar upp den här vägen. Står det där då? Men alltså, har jag hamnat helt fel? Om vi tar kill nu, hamnar jag borta vid den där. Jag ska se om jag klarar den här. Igen.
Vi gör ett försök till. Sen. Så sen tar vi nästa game mode 1. Där då kan vi flaxa upp till den här. Så, sen tar vi game mode 0. Så där, nu är vi tillbaka normalt. Men här trodde jag att man skulle hoppa ner. Skulle man inte det? För här under har vi någonting. Ändra nederbörd. Ah, då försvinner nederbörd. Åh, vad skönt. Men då verkar det som att jag ska ner här i alla fall. Som jag först trodde. Men var ska jag nu då? Det är sannerligen ett mysterium för mig. Ja, hoppa ner i vattnet och se vad. Det döljer sig någonting här. Följ med. Ner här. Här är blommor som ser lite. Nej, det känns lite som jag hamnar utanför mappen nu. Här är det jättemycket såna här blommor. Helt. Väldigt, väldigt. Omotiverat mycket blommor. Blomster! Ja, jag pratar om blomster. Nej, nu tror vi kill här. Kill. Sen tar vi, för att slippa den här, game mode 1. Och sen flyger vi igenom den här nu. Hit. Och sen tar vi game mode 0. Öppna upp dörren. Kliver ut. Och nu vart det nederbörd igen. Nu vart det ingen nederbörd igen. Där kan vi öppna. Jag tar en liten paus här tills jag listar ut vad fan jag ska göra. Så återkommer jag alldeles strax. Okej, nu har jag undersökt läget. Vad jag ska göra, det är här under så finns det ju en knapp. Och den ska jag landa på. Vänta, oj, oj, oj. Det här kommer bli svårt. Så där. Man ska parkoura på de här lamporna bort den där knappen. Givetvis. Det har väl alla förstått förutom jag. Så att, än en gång, jag är sist. Med att förstå, fan, vilken vinkel ska vi ta den här i? Just ja, man skulle ju kunna gjort så där. Det här är ju dock en fail. Game mode 1. Just det här med, här skulle ju funnits en. Eller inte fail, men det hade ju varit tacksamt i alla fall. Om det fanns en stycken sån här checkpoint. Här. Tycker jag då. Nu gör vi så här. Allt är tillåtet. Så där, to the town. Yes, nu är jag i staden. Här har vi en checkpoint, the village. Jävla många platser. Talk with villager. I don't hear, but here is message. I'm not here, but here is message. You need to find 3 levers in the village. Take a look around. Okej, okay. Close. Jag går in i första här. Se, finns det någonting? Där fanns det en lever. Se, här fanns det en. Det var ingen lever där, inte. Ingen lever! Men det fanns några tillhusar. Lever. Ni lever. Här kan vi chanta. Där var det. Sådär. Hopp. Vi tar det här också. Kika. En diamantjärn. Och diamantsvärd. Yes. Det är bara attackskada. Ja, byter ut den mot Jorgo-hjälmen. Oj, oj, oj. Lero! Psss.
sword. Va? Järnstövla, järnbyxor, järnhandsk. Ja just, men jag har ju peach handsken på mig. Ja, vi byter ut den där mot den där. Fortsätter med vår peach handsk. Här kan vi klubba ihop. Men det går inte att kombinera så här va? Nej, fan också. Det har varit kul att ha haft järnäldsfräsen. Här kan vi lägga ut oss massa skräp som vi har. Här, där, där, där. Där och där och där. Så där. Hade vi tre spakar. Yes, då har vi ett torn kvar här. Place lever here. En lever för en lever. En knapp. Ja. Place lever here. Place lever here. Du... var slut på levers nu. Då är det... det är det slutgiltiga tornet i alla fall. Då ska vi leta... lite mer noggrant här då. Talk to village. Ah! Här har vi en lever. Ratta-ratta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Och så ber vi oss upp här i det här tornet. Där vi får öppna dörrar och få knappar och grejer. Put activator on this log. Activator. Så där. Och se, ta lost in podsor. Mosse cobblestone breaker effektivitet. Fiskar. Ja, nu ska vi läser boken. Here in the Podso world you are allowed to break mossy cobblestone. Don't pass the fences. Klar. Yes. Ja, vi får två stycken hackor mossy. Ja, så vi får ta bort de här. Så stegar. Där fences. Degar, finns det mer här runt? Nej, det räcker. Nej, där fanns det två block kvar. Nej. Där, två stegar. Jag går under antagandet att det inte är dubbelkistor någonstans. Ja, kan vi hoppa ner. Och så var vi fast där. Men jag undantagsregel för mig själv att man får sätta ut block också här i podsol. Så länge det är kobbelstens mossy cobblestone block. Det är lite underförstått att man får göra förstås. Inga stegar där. Stegar där. Fan vad mycket sådana här man ska... vart ska man sen? Jag tänkte säga det, det har varit väldigt lite utdelning de senaste hackgrejen.
Dun, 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 dun. Det här var ju nästan som en uppmaning att man ska ner. Men under där var det vatten. Ser det ut? Oj. Vad står jag på för block nu då? Ja, ja. Vi fortsätter. Där såg jag i och för sig en skylt. Där. Place ladders on this tree. You need 22 stycken. Det är exakt så många jag har. Fan vad nice. Och jag använder 21. Fan vad jag är bra. Men det går ju bättre om man inte är hungrig. Och sprinthoppa. Sådär. Då gör vi sådär. Sen glider vi upp här igen. Så jag hade kunnat ta i stegen. Så att det räknas inte ens som fusk. Förutom antifuskbyrån. Som tycker att allting är fusk. Time to gear up. Checkpoint, time to gear up. Yes. Alltså det här är mappen som vägrar ta slut liksom. Det är inte så här. Armor inside. Nu ska vi se. You need a ladder here. Dun, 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 dun. Sån där har jag den. Den har inte tagit stryk heller. Men den är inte. Samma på alla. Antar jag. Vart jag har med Peach. Sista. Ja, det är. Ja. Så. Gissa att det är faktiskt såna här i där. Yes. Där. Här har vi. Oj, oj. Diamantsvärd. Här har vi. Vapen utav kaliber. Bonus. Pilbåge. Där ligger russen. Där vi har pilar så att det. Vi har 6 pilar. Inte för att vi har använt pilar. I och för sig. Här fanns det också en stor tavla. Här finns det någon mer bonus. Det verkar inte som det. Här i alla fall. Nej. Bra. Då. Här behöver. En steg. Det är där jag har. Ja, just ja. Det kanske var därifrån sa att vi behövde 22 steg. Checkpoint 19. Find the button. Men. Ja. Det här känns som att. Missar jag någonting. En knapp. Dog utav magi. Okej. Då vi springer den här vägen då. Vänstersvängen. Medbar skada. Jag dör. Nej, det gör jag inte. Jo, långsamt, långsamt, långsamt. Jag överlevde. Då tar vi den här vägen. Ja, där. Det ser ut som att jag kommer dö. Yes. Ja, då var det bara den här vägen kvar. Find the button. Det har jag hittat. 3 stycken. Det är den fjärde. Scott found the correct button. Checkpoint 20. The final button. Okej. Okay. Och här springer jag omkring med träsvärdet. Vi tar. Okej, okay, sista slaget här nu då. Jävstickens. Fan vad schysst alltså. De verkar ju skjuta på varandra också. Där nu är alla i lava.
Ja, men det är finalos battlos. Det snod på över nu. Men kan du dö? Vad är det för fel på dig? Du då? Det kan jag göra. La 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 la. Kan vi, är vi nu bygga in det här, det jävlar. Så där. Där, place a lever on the bedrock. Så där. Da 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 da. Impossible parkour, men final. Alltså den här mappen vägrar ju verkligen inte ha slut, känns det som. Och nu kan jag inte gå tillbaka. Impossible parkour. Men det här är inte parkour. Det här är ju... Vart ju... Jag tror att den där skulle sugas upp igen. Men det gjorde den inte. Kanske skulle ha stått där. Ooh. Den här designer känner jag igen. Liknar lite grann min egna design som jag hade på den här mappen som jag och Rickard Derel gjorde en gång i tiden. Väldigt vacker design måste jag ju få påstå. Här borta fanns det en knapp också. If you fail, press the button. Jag failade. Så jag fick trycka på knappen nu. Yeah. Så där. Blev en timmas långt avsnitt där om inte något. Space Rocket plus 2. Let's go to space. Så, nu ska vi se. Okej, det här är rymdraketen då. Då kliver vi in här då. Och sen vi hoppar upp sådär. Jäsikens. You reached the moon. Thanks for playing. Ja, men det här var ju ganska fräsigt på ett... Att åka demoner. Det kanske var den jag såg förut. Thanks for playing. You finished the map. Credits: Valp Scott, creator of the resource pack Valpcraft. Notchen Mojang, creator of the game Minecraft. Bodil 40, inspiration for the map. Credits: you, because you choose to play my map. Tack, tack. Also try another of my map, my Swedish custom maps. Puzzle Pissel, Puzzle Pissel. Ja, villan och pussel, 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 pussel. Villan har ju spelat. Det var ganska nyligen. Ja, please send a comment on the video for the map if you found any bugs or errors in the map. Fiskar 98, Minecraft Fiskar 98, YouTube Fiskar 98. Här kommer det finnas en länk nere i videobeskrivningen också om ni vill in på hans sida. Hur som, eller hans, ja, kanske en hon, vem vet. Hur som, det här var en väldigt lång mapp och innan ni stänger av videon så gilla gärna videon. Det hjälper mig som videoskapare. Och så. Men jag ska leverera ett betyg och det ska jag göra efter jag landar i vattnet här. Som jag inte kommer göra. Jo, nej! fail! Ja, vi tar och hoppar upp här. Månrakets hoppar igen. Sådär. Och där hamnar vi överkanten. Så, nu tar lite skada. Nu ska vi se om jag kan nudda vatten här då. Om jag... Nej. Ja, vi gör några förslag till. Försök till. Men så... ska jag försöka ge den här mappen ett betyg. Jag tyckte den var... Alltså... Det är synd att säga för lång.
Men för videoskapandets skull, alltså då känns det lite för långt att ha sån här lång mapp. Så att det känns lite som att jag vill runda av det här fort från fan. Bara ge ett betyg, men annars otroligt välgjord. Nu då? Nej. Alltså vad är det? Får jag inte till en sprint eller? Så där, hoppa upp. Så vi, vad ska jag få? Där fick jag inte heller till en sprint. Det känns inte som jag får till sprintarna. Flytta ner här. Nu. Ja, skitsamma. Den får 17 dödshopp. Vad tycker vi? Den får 17 dödshopp utav 21 möjliga. Eller är det för snålt? Får 19 dödshopp utav 22 möjliga, så säger vi istället. Så, men ja. Det var en välgjord map, lite lång för videoskaparens, men jag ska inte se mig själv som enda anledningen att folk gör custom maps. Alltså för att det ska vara en video, och jag skulle ju kunna dela upp det här i två delar till exempel. Men det gjorde jag ju inte, för alla er som gillar längre videos. Så, och jag är själv som gillar längre videos. Hur som, jag får tacka för mig och får önska er en fortsatt trevlig fredag. På återseende, puss och kram. Hej då!